Häromdagen fick jag ett mejl från en kille som heter Jonathan. Han är 22 år och älskar att åka motorcykel, men han har ett problem. Förra julen fick han en tröja av sin mamma som han har lovat att alltid ha på sig. Problemet är att han inte skyddar när han åker den och frågade därför hur han kan åka skyddad och säkert utan att göra sin kära mamma besviken. Hej Jonathan, jag förstår precis vad du menar och man skulle nog kunna säga att vi sitter i samma båt. Jag har nämligen fått den här av min flickvän som jag lovat att alltid bära med mig. Min lösning på detta är Nox Urbane Pro. Ja, det här är då alltså Nox Urbane Pro. En komplett skyddströja som är godkänd att använda som den är enligt EN 17092. Varför jag säger tröja och inte jacka är just för att den är så ventilerande. Tröjan är skapad i en väldigt stark aeromesh textil och skydden som sitter i axlar, armbågar och rygg är av Nox egna microlockskydd. Det som är lite speciellt med de här microlockskydden är att de är väldigt mjuka och följsamma. Jag vet inte om ni kan se så bra här, men om jag trycker in med fingrarna, inga problem. Men om man slår på dem så låser de sig, därav microlock. Och skydden som sitter i axlar och armbågar är CE-godkända nivå 1 och det här är CE-godkänt nivå 2. Och det råder inga tvivel om att Urbane Pro är grym för dig som vill ha full kontroll över din outfit. En riktigt varm dag kan du åka i den som den är, men du kan också välja din favorittröja eller MC-jacka att dra på över. Om vi kollar då först på framsidan så har vi en lite tunnare mesh som låter luft flyta igenom. Vi har en väldigt tunn stretch mesh som går hela vägen ut i ärmarna. Samt en tjockare mesh. Kollar vi lite på sidan så ser vi ändå att stretchen gör sitt jobb. Jag kan röra mig fritt i den här, jag tycker inte att det är några problem. Jag själv är 1,83 och jag kör storlek large på den här tröjan. Kollar vi på baksidan så ser vi den lite tjockare meshen som går ut över nästan hela ryggen. Förutom längst upp, där har vi lite skyddande nylonet igen. På insidan så har vi en liten cardboard strip ifall du vill sätta ett bröstskydd på insidan. Det finns en liten ficka, men jag skulle rekommendera att aldrig åka med saker i fickorna, speciellt inte om de är vassa eller hårda. Så för dig som inte vill göra dina nära och kära besvikna så kan jag absolut rekommendera Nox Urbane Pro. Ta hand om varandra så ses vi nästa vecka.